berätta lite vad ni sysslar med här på Kristinelunds gård. Hemskt gärna. Vi är mjölk- och köttproducenter. Det är det som är motorn. Vi producerar 6,8 miljoner kilo mjölk på årsbasis. Vi har även ett väldigt långt kulturarv. Gården har det på 1700-talet. Byggnaden sitter nu i mangårdsbyggnaden. Den står färdig så här 1810. Hur ser samarbetet ut med Kalmar kommun? Vi har ju haft möjlighet att utvecklas under de här gångna åren och kommunen har ju alltid varit med på resan. Vi har ju väldigt tätt kommunikation och dialog med samhällsbyggnadskontoret. Det är ju egentligen den delen av kommunen som ligger oss nära till hans. Det känns väldigt bra och tryggt att kunna verka och utvecklas här. Hur ser du på framtiden? Efterfrågan är ju större än någonsin, så det känns jättetacksamt. Och tittar vi tillbaka så har det ju hänt jättemycket. Vi har haft möjlighet att bli effektivare och därmed betydligt mer klimatsmarta.